Då har jag två stycken påståenden här. Det första är A är ett udda tal. Och det andra påståendet A är ett heltal. Och då ska vi se vad vi ska ha för tecken här inne i den här lilla rutan. A är ett udda tal. A är ett heltal. Ja, alla udda tal är ju heltal. Så det här påståendet medför att det där påståendet är sant. Ja. Om A är ett heltal då kan ju A både vara ett, ett udda tal eller ett jämnt tal. Då medför ju inte det att A är ett udda tal. Så därför kan jag bara ha en pil som är riktad åt det hållet. Så att A är ett udda tal implicerar att A är ett heltal.